om man tänker matmässigt, vad är den stora skillnaden liksom innan du började gå ner? Ja, så det är att jag äter väldigt mycket mindre nu. Och det är ju det som jag gör också, att jag har gått ner så pass mycket. Det är för att jag inte kan äta lika mycket som förut. Mm. Så till exempel den här. Mm. Här är vanlig matlåda. Och för vem som helst av er andra så kanske man äter sin matlåda. Mm. Ungefär den här storleken. För mig räcker det här typ 3 eller 4 gånger. Aha. Så ibland blir nästan maten för gammal. Liksom, för att jag hinner inte äta upp ett. Okay. Och så blir man typ, ja. Hur när du handlar och sådär? Är det mycket, bär du hem kassar? Ja, framförallt så blir man inte handla lika ofta kanske. Mm. Ja. Mm. Så att jag är i billig drift, man säger så. Och när du går ut och äter då? Ja. Alltså på Max eller på restaurang? Ja, precis. Eller, kan du... Då har jag ett kort. Aha. Som jag har fått av Akademiska. Där det står vilken operation jag har gjort. Ja. Och då har jag rätt att beställa mindre portioner. Okej. Okay. Ja. Brukar de flesta gå med på det då? De flesta. Mm. Absolut. Ja. För om du får en vanlig portion, då du äter inte upp den? Nej, man säger att jag kan få i mig typ en man säger 3/4 av en barnpizza ungefär. Okay. Om jag ska äta pizza. Ja. Jag äter pizza, så jag äter precis vanlig mat nu med för tiden. Ja. Så att, men bara att det är mindre liksom. Så att, ja. Det finns ingenting du undviker eller som du har... Nej, egentligen inte. Nej. Alltså det är mera kanske typ att jag inte äter lika mycket onyttigt, alltså i större mängd. Alltså, för att då mår jag inte bra, till exempel. Så. Ja.